Jaguar C-Type och Jaguar D-Type är två av världens mest eftertraktade klassiska racingbilar. Och följdaktligen så är de ju väldigt sällsynta. Här är tre stycken. Jag tänkte ska kika lite på dem också och höra på motorljudet. Först ut så är det en Jaguar C-Type från 1953. Ja, ni ser ju. Skönheten i den här maskindesignen är ju helt otrolig. Och sen även om man tittar på detaljer som kanske världshistoriens snyggaste tanklock. Och så efter det, en D-Type från 1954. Med den klassiska fenan. Återigen denna otroligt vackra motor. Och en cockpit att drömma om. Det här är ju så snyggt. Ja, säkra hjulmuttrarna, det är nog en bra idé innan man drar ut och kör. Och sen sist då den här vita D-typen. Ja. Någon som gillar förgasare. Alltså Weber, det är grejer det. Jag tycker faktiskt det är lite kul att jag har två såna Weber 45 på min PV med B23 i. Nu är den inte lika värdefull som den här bilen, men... 17. Weber är ändå Weber. Ja, vad 17 när vi nu är ändå är den här fantastiska Jaguar-raden, så tänker jag att vi fortsätter. Ytterligare en D-Type, och det här är en long nose. I skillnad från short nosen som stod in till. I en mörkblå nyans. Och bredvid den en Jaguar E2A från 1960. Racingversion, och som ni ser där har den lite skop som lite påminner där om D-typens vinge. Sen här en helt vanlig, om man nu kan säga så, serie 1 Jaguar. Och in till den en E-Type Lightweight Low Drag Coupé. Den här är ju väldigt, väldigt snygg, måste jag säga. Ja, okej då. Vi bjussar på en titt till på de här C- och D-typerna. 55-an. Och så 54-an. Ja. Ja, det här tycker jag är snyggt. Tack från Jaguar-garaget för nu.